Lektion 1. Minnen och musik. Hej Anna, det är som en tidsmaskin, eller hur? Musik väcker så många känslor. Hej John, absolut. Vissa låtar kan föra mig till specifika ögonblick i mitt liv. Rätt. Jag minns min gymnasieavslutningslåt. Det ger mig fortfarande frossa. Samma här. Min första dans på ett bröllop var till en låt som jag fortfarande älskar. De ögonblicken är speciella. Det är otroligt hur musik kan framkalla sådana känslor. Det är det verkligen. Tror du att musik har makten att förändra vårt humör? Definitivt. En glad sång kan lyfta mitt humör omedelbart. Jag håller med. Ibland lyssnar jag på glada låtar när jag behöver motivation. Det är en bra strategi. Vilken är din favoritlåt för ett humörhöjande? A Happy av Pharrell Williams gör alltid susen för mig. Bra val. Jag älskar Uptown Funk av samma anledning. Perfekt. Vi borde skapa en spellista med våra favoritlåtar. Ja. Det skulle vara så kul att lyssna på tillsammans. Lektion 2. Valutaväxling. Hej Anna, hur vet du om kurserna i växlingsbåset är rättvisa? Hej Johan, det är en bra fråga. Jag brukar kolla onlinepriser först. Det är smart. Internet kan ge information i realtid. Ja. Jag jämför även priser från några olika bås. Det är en bra strategi. Ibland har flygplatser högre priser. Exakt. Jag försöker undvika att växla pengar på flygplatser om jag kan. Har du någonsin använt en valutaomvandlingsapp? Jag har. De är väldigt praktiska för snabba beräkningar när du reser. Det är sant. Det hjälper till att undvika att bli förkortad. Rätt. Att förstå priserna hjälper oss att fatta välgrundade beslut. Absolut. Allt handlar om att vara förberedd och medveten. Lektion 3. Var är skrivaren? Hej, Anna, jag bara undrade. Råkar du veta om det finns en skrivare tillgänglig för gäster att använda här? Ja, absolut. Vi har ett businesscenter med en skrivare som gästerna är välkomna att använda. Fantastiskt, det är så bekvämt. Jag hoppades på att kunna skriva ut några saker innan mötet. Perfekt. Businesscentret ligger bara nere i korridoren. Du får gärna gå dit och använda skrivaren. Bra, tack för att du meddelade mig. Jag uppskattar verkligen att ha tillgång till den typen av bekvämligheter. Definitivt. Det är en av fördelarna med att bo här. Businesscentret är öppet dygnet runt för gäster. Det är verkligen bra att veta. Det är alltid bra att ha den typen av resurser tillgängliga. Absolut. Vi försöker ge våra gäster så många praktiska tjänster och faciliteter som möjligt. Det är fantastiskt. Det gör verkligen skillnad när du är på resa och behöver få något tryggt. Jag är glad att jag kunde peka dig i rätt riktning. Vänligen meddela mig om du behöver något annat under din vistelse. Kommer att göra det. Tack så mycket, Anna.
Detta har varit till stor hjälp. Självklart är jag glad att jag kunde hjälpa till. Njut av resten av dagen. Du också, Anna. Det här samtalet har varit riktigt informativt. Lection 4, Fancy Coffee Shop. God morgon, Anna. Jag kunde inte låta bli att märka att du fick en fin kaffe där. Vad är bryggan? Åh, det här. Det är en mörkstekblandning som kaffet här verkligen är känt för. De har ett stort urval av kaffe. Samma här. Jag är alltid på jakt efter nya och intressanta kaffesmaker att prova. Jag också. Vi borde jämföra anteckningar någon gång och se om vi kan upptäcka några nya favoriter. Absolut, det låter som en plan. Jag är alltid nere för att utforska kaffevärlden. Definitivt. Det finns så många olika ursprung, steknivåer och bryggmetoder att experimentera med. Jag vet, det är oändligt fascinerande. Jag slår vad om att vi kunde ägna timmar åt att bara diskutera nyanserna av kaffe. Haha, det kan vi säkert. Kaffe är en sådan passion för mig. Jag tröttnar aldrig på att prata om det. Samma här. Det är en av livets enkla nöjen, enligt mig. Jag håller med. Det är bara något så tröstande och uppiggande med en god kopp kaffe. Definitivt. Okej, heja på det. Låt oss ingå en pakt om att snart prova lite nya kaffe tillsammans. Jag är med, John. Det här kommer att bli ett läckert äventyr. Kan inte vänta. Njut av din bryggning, min vän. Lektion 5. Navigera i gångarna. Hej, Anna. Jag har vandrat runt i den här mataffären i evigheter och försökt hitta pastasåsen. Finns det någon chans att du vet vad det är? Åh, ja. Jag var i den gången för ett tag sedan. Det är över i konservavdelningen, mot baksidan av butiken. Ja, perfekt. Det är superhjälpsamt, tack. Jag började känna mig lite vilsen. Inte ett problem alls. Den här butiken kan vara lite av en labyrint, men jag har kommit på det. Jag är glad att en av oss gör det. Jag svär, jag har gått upp och ner i varje gång minst 2 gånger. Haha, jag känner igen känslan. Ibland tar det några varv för att få koll. Definitivt. Okej, jag ska leta efter pastasåsen. Uppskattar tipset, Anna. Naturligtvis. Låt mig veta om du behöver någon annan vägledning för att navigera i gångarna. Kommer att göra det, tack igen. Det här stället är som en helt ny värld för mig. Oroa dig inte, du kommer att få kläm på det. Ta det bara en gång i taget. Låter som en plan. Önska mig lycka till. Lycka till. Jag är säker på att du kommer att hitta allt du behöver. Tack, Anna. Vi ses i butiken, det är jag säker på. Lektion 6. Sömniga samtal. Hej Anna, höll något dig uppe igår kväll? Hej John. Ja. Jag kunde inte sova på grund av den höga musiken från en fest i närheten. Jag är ledsen att höra det. Var det en specifik låt som störde dig? Inte riktigt.
Det var bara takten som höll mig vaken. Hur är det med dig? Har du sovit gott? Jag somnade faktiskt tidigt, men jag vaknade vid 03:00. Nej då. Vad väckte dig? Ett konstigt ljud utanför. Det lät som en katt som slåss. Det måste ha varit oroligt. Lyckades du somna om? Till slut, men det tog ett tag. Jag fortsatte att tänka på vad som orsakade ljudet. Jag hatar när det händer. Det gör det svårt att slappna av. Exakt. Jag brukar lyssna på mjuk musik som hjälper mig att sova. Vad gör du? Jag föredrar tystnad eller ibland en white noise-maskin. Det hjälper till att överrösta distraktioner. Det är en bra idé. Jag kanske borde prova det. Definitivt. Det kan hjälpa dig att sova bättre. Tack för tipset. Jag ska ge det ett försök ikväll. Lektion 7. Musikglädje. Hej Anna, vilken typ av musik får dig att vilja dansa? Hej John. Alla positiva poplåtar får mig verkligen att röra på mig. Hur är det med dig? Jag älskar rockmusik. Energin bara drar in mig. Det är intressant. Har du något favoritband? Ja, jag gillar verkligen The Beatles. Deras sånger lyfter alltid mitt humör. Åh, jag älskar dem också. Ett visst andskot får mig att vilja dansa varje gång. Exakt. Det är en sån klassiker. Sjunger du med när du hör det? Totalt. Jag kan inte hjälpa mig själv. Att sjunga med är så roligt. Samma här. Musik gör mig bara glad. Det gör det. Tror du att musik kan förändra ditt humör? Absolut. En bra låt kan vända en dålig dag. Ja. Det är som magi. Vilken låt gör dig glad? Här kommst det sun i förgyller alltid min dag. Hur är det med dig? Lektion 8. Språkäventyr. Morgon Anna, mötte du några språkbarriärer under dina resor? Hej John. Ja, definitivt. När jag besökte Frankrike kämpade jag med franskan. Det måste ha varit fantastiskt. Lyckades du kommunicera? Jag försökte använda enkla fraser, men ibland kände jag mig vilsen. Jag kan tänka mig. Hjälpte någon dig? Ja, en snäll lokal hjälpte mig att hitta min väg. Det var en lättnad. Vad trevligt. Det är bra när folk är villiga att hjälpa till. Absolut. Har du några liknande upplevelser? Ja, i Spanien hade jag problem med att beställa mat. Vad gjorde du? Jag använde en översättningsapp, vilket hjälpte mycket. Det är smart. Tekniken kan verkligen överbrygga klyftan. Helt klart. Att lära sig några nyckelfraser gör också stor skillnad. Lektion 9. Sömnstrategier. Hej Anna, jag försökte anpassa mitt sömnschema gradvis.
Hej Johan, det är en bra idé. Vad mer hjälper dig? Jag har börjat undvika skärmar en timme före sänggåendet. Det gör verkligen skillnad. Det låter nyttigt. Jag brukar läsa en bok för att hjälpa mig varva ner. Att läsa är jättebra. Vilken genre föredrar du? Jag älskar mysterier. De håller mig förlovad tills jag somnar. Intressant. Jag brukar gå efter fantasiromaner. De hjälper mig att fly. Att fly in i en annan värld låter underbart. Har du någon favoritförfattare? Ja, jag gillar verkligen J.K. Rowling. Hennes berättande är fängslande. Hon är fantastisk. Har du testat att lyssna på lugnande musik innan du lägger dig? Inte än, men jag har hört att det kan vara avkopplande. Gör du det? Hela tiden. Det hjälper till att rensa mitt sinne. Jag borde ge det ett försök. Kanske hjälper det mig att sova bättre. Lektion 10. Drömdestinationer. Morgon Anna, det är svårt att välja. Men jag avgudar Maldivernas kristallklara vatten. Hej John, Maldiverna är fantastiska. Vad älskar du mest med dem? Det pulserande marina livet. Att snorkla där måste vara otroligt. Absolut. Jag har sett bilder på färgglada fiskar och korallrev. Det ser ut som ett paradis. Har du någonsin varit på en liknande plats? Ja, jag besökte Karibien en gång. Vattnet var också vackert. Det låter fantastiskt. Vilken ö åkte du till? Jag åkte till Aruba. Stränderna var orörda och så avkopplande. Jag skulle gärna besöka Aruba. Provade du någon lokal mat? Ja, skaldjuren var fantastisk. Fräscht och gott. Mums. Jag tycker om att prova nya kök när jag reser. Samma här. Det är ett bra sätt att uppleva kulturen. Exakt. Jag kan inte vänta med att utforska fler platser med klart vatten. Lektion 11. Northern Discoveries. Hej Anna, har du hört talas om Nunavut, det nya territoriet i Kanada? Hej John. Ja. Det är fascinerande att lära sig om nya platser. Vad är speciellt med det? Det är känt för sina fantastiska landskap och unika djurliv. Det låter spännande. Jag har hört att norrskenet är fantastiskt där. Det är de verkligen. Färgerna är levande mot den mörka himlen. Det skulle jag gärna se. Finns det många samhällen i Nunavut? Ja, men det är väldigt avlägset. Kulturen är rik och mångsidig. Vilken typ av aktiviteter tycker folk om där? Inuitkulturen inkluderar traditionell jakt och berättande. Det är spännande. Att lära sig om olika kulturer är så berikande. Absolut. Varje plats har sin egen unika charm. Jag hoppas kunna besöka Nunavut en dag och uppleva det på egen hand. Det skulle vara ett äventyr att minnas. Lektion 12.
kontorskommunikation. Hej Anna, låt mig kolla med min kollega om projektets tidslinje. Visst, John. Finns det någon specifik deadline vi måste hålla? Ja, kunden vill ha uppdateringar senast på fredag. Tror du att vi klarar det? Jag tror det. Om vi delar upp uppgifterna borde det bli lättare. Bra idé. Jag kan fokusera på forskningsdelen. Hur är det med dig? Jag sköter presentationen och bilderna. På så sätt kan vi arbeta samtidigt. Perfekt. Jag skickar dig forskningsresultaten så snart jag har dem. Låter bra. Jag börjar skriva presentationen under tiden. Tack för att du är så organiserad. Det hjälper verkligen laget. Inga problem alls. Kommunikation är nyckeln i lagarbete. Absolut. Låt oss kontakta basen senare idag för att se våra framsteg. Lektion 13. Naturens skönhet. Morgon Anna, ja, vi kan njuta av de fantastiska vyerna under vår vandring. Hej John, jag hoppas att det inte blir för varmt dock. Vad är prognosen? Jag kollade och det ser milt ut, runt 75 grader. Perfekt för vandring. Det låter perfekt. Jag älskar när vädret är precis lagom. Jag också. Det gör upplevelsen mycket roligare. Tar du med dig kameran? Jag vill fånga de synpunkterna. Definitivt. Jag älskar alltid att fota naturen. En annan populär hobby är fotografering, eller hur? Det är fantastiskt hur det bevarar minnen. Exakt. Jag tycker om att dela mina bilder med vänner och familj. Lektion 14. Trädgårdsskötsel och fotografi. Hej Anna, såg du Emrys Thompson vattna deras blommor igen? Hej John, ja. Hon tar så väl hand om sin trädgård. Det är vackert. Jag beundrar hennes engagemang. Trädgårdsarbete verkar vara en fridfull hobby. Det är det verkligen. En annan populär hobby är fotografering, tror du inte? Absolut. Att fånga naturens skönhet är så givande. Jag håller med. Gillar du att fota blommor? Ja, jag älskar makrofotografering. Detaljerna är fascinerande. Det låter fantastiskt. Jag föredrar landskapsfotografering. Det fångar den större bilden. Båda är jättebra. Kanske kan vi kombinera våra hobbyer någon gång. Det skulle vara kul. En dag med trädgårdsarbete och fotografering låter perfekt. Låt oss planera för det. Det kommer att vara ett underbart sätt att tillbringa tid utomhus. Lektion 15. Skönhetshemligheter. Hej Anna! Havregrynsgröt och honung låter som en härlig kombination för hudvård. Hej John, det gör de verkligen. Hur känns det på huden? Det känns lugnande och återfuktande. Perfekt för torr hud. Det är jättebra. Jag har hört att honung också har antibakteriella egenskaper.
Ja, det hjälper mot akne och håller huden klar. Har du provat det? Jag har. Jag gjorde en mask en gång och min hud kändes så slät efteråt. Det är häftigt. Jag älskar naturläkemedel för hudvård. Samma här. De kan vara mycket skonsammare än kemikalier. Exakt. Har du några andra naturliga favoritingredienser? Jag gillar verkligen kokosolja. Den är mångsidig och doftar fantastiskt. Jag håller med. Det är bra för att återfukta och även för matlagning. Ja. Det är som en mirakelprodukt. Vi borde dela med oss av våra hudvårdstips oftare. Definitivt. Det är roligt att experimentera med nya kombinationer. Lektion 16. Upptäck biologisk mångfald. Morgon Anna, för första gången kunde forskare förstå ursprunget till många olika arter av växter och djur. Hej John, det är fascinerande. Vad upptäckte det? De fann att många arter delar gemensamma förfäder, vilket hjälper till att förklara den biologiska mångfalden. Wow! Det förändrar verkligen hur vi tänker om evolution. Exakt. Det visar hur sammankopplade allt levande är. Jag älskar att lära mig om relationerna i naturen. Det är så komplicerat. Det är det. Har du en favoritväxt eller ett favoritdjur? Jag älskar elefanter. De är intelligenta och sociala varelser. Elefanter är fantastiska. Jag är ett fan av korallrev. De är så levande och mångsidiga. Ja. Korallrev är som undervattensstäder. Det är tråkigt att se dem hotade. Jag vet. Bevarandeinsatser är avgörande för att skydda dem. Lektion 17. Sportens popularitet. Hej Anna, visste du att hockey har mer intresse än någon annan sport i Kanada? Hej John, det är sant. Det är som en nationell passion. Ja. Sporten har en lång historia i Kanada, Storbritannien och Australien. Absolut. Det är fascinerande hur sport kan skapa så starka gemenskapsband. Definitivt. Hockeyspel samlar människor för en delad upplevelse. Jag älskar spänningen i att vara på ett livespel. Atmosfären är elektrisk. Ja. Sångerna och hejarop gör det oförglömligt. Vilket är ditt favoritlag? Jag är ett fan av Toronto Maple Leafs. Hur är det med dig? Jag stöder Montreal Canadiens. Rivaliteten är intensiv. Det är det säkert. Det gör varje spel ännu mer spännande. Lektion 18. Modefynd. Hej Anna, vad sägs om det här halsbandet? Det är unikt. Hej John, den är vacker, men den ser för stor ut för mig. Jag förstår vad du menar. Vissa människor föredrar läckra bitar. Exakt. Jag älskar känsliga smycken som inte överväldigar min outfit. Snygga bitar kan vara mycket eleganta. Har du en favoritstil?
Jag gillar verkligen minimalistisk design. De är så mångsidiga. Det är ett utmärkt val. Jag tycker också att statementbitar kan vara kul. Det är det. Men jag brukar ha dem för speciella tillfällen. Förnuftigt. Hur är det med ringar? Föredrar du djärva eller subtila? Jag föredrar subtila ringar. De är lättare att bära varje dag. Jag håller med. Ibland är less is more när det kommer till tillbehör. Lektion 19. Att välja rätt fall. Morgon Anna, det är sant, men de kan vara tyngre och skrymmande. Hej John. Ja. Jag funderade på att skaffa ett skyddsfodral till min telefon. Har du funderat på ett silikonfodral? De är lätta och flexibla. Jag antar att jag går med ett silikonfodral då. Det låter praktiskt. De ger bra skydd utan att lägga för mycket vikt. Exakt. Dessutom finns de i så många färger och mönster. Rätt. Du kan välja en som matchar din stil. Jag älskar det. Har du någon favoritfärg på dina fodral? Jag brukar gå för mörka färger. De är mindre benägna att visa repor. Smart val. Jag gillar ljusa färger för en rolig poppa. Det är en bra idé. Det är trevligt att uttrycka sig genom dina tillbehör. Lektion 20. Navigera transport. Okej, Anna, jag har en snabb fråga till dig. Råkar du veta hur man tar sig till busshållplatsen härifrån? Ja, det är faktiskt väldigt lätt att hitta. Busshållplatsen ligger tvärs över gatan från huvudentren. Fantastiskt, det är superbekvämt. Jag är glad att det inte är för långt borta. Definitivt. Det är bara en kort promenad, så det borde vara en snabb och enkel resa. Bra, det är bra att veta. Jag försöker komma på det bästa sättet att komma till mitt möte idag. Att ta bussen låter som ett bra alternativ då. Schemat är ganska tillförlitliga runt detta område. Fantastiskt, det är verkligen användbar information. Jag var lite orolig för att navigera i kollektivtrafiken. Du behöver inte oroa dig. Bussarna här är väldigt enkla och användarvänliga. Det är en lättnad att höra. Jag vill se till att jag kommer dit i tid utan krångel. Jag förstår fullständigt. Gå tvärs över gatan så ser du busshållplatsen precis där. Det är svårt att missa. Fantastiskt, tack så mycket, Anna. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att peka mig i rätt riktning. Självklart hjälper jag gärna till. Säg till om du behöver några andra tips för att ta dig runt i staden. Kommer att göra det, tack igen. Detta kommer att göra min pendling så mycket lättare. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Ha en bra vila på dagen, John. Du också, Anna. Det här samtalet har varit till stor hjälp. Lektion 21. Arbeta hemifrån underverk. Hej, Anna. Hur behandlar livet att arbeta hemifrån dig nu för tiden? Det har sina upp- och nedgångar om jag ska vara ärlig.
Jag har upptäckt att det kan vara en riktig utmaning att hålla fokus ibland. Och jag kan tänka mig. Det måste finnas många potentiella distraktioner när du arbetar från bekvämligheten av ditt eget hem. Absolut. Det är så lätt att bli avstängd av saker som hushållssysslor, sociala medier eller till och med bara tv:ns tjusning. Jag förstår vad du menar. Att hitta den balansen mellan produktivitet och avkoppling måste vara knepigt. Definitivt. Jag har verkligen fått jobba med att sätta gränser och skapa en dedikerad arbetsyta. Det är en bra poäng. Att etablera en tydlig åtskillnad mellan arbete och hemliv är så viktigt. Exakt. Annars är det lätt att linjerna blir suddiga och att produktiviteten blir lidande. Jag kan se hur det skulle vara en kamp. Vilka typer av strategier har du funnit hjälpsamma för att hålla dig på rätt spår? Jag försöker hålla mig till en konsekvent daglig rutin, ta regelbundna pauser och begränsa min exponering för potentiella distraktioner. Det låter som riktigt smarta metoder. Att upprätthålla den strukturen och disciplinen måste vara nyckeln. Det är det, men jag måste erkänna att det inte alltid är lätt. Distraktioner kan vara en stor utmaning när du arbetar hemifrån. Jag kan tänka mig. Men det verkar som att du har bra koll på det, vilket verkligen är lovvärt. Tack, John. Det är definitivt en pågående process, men jag lär mig allt eftersom. Jag är glad att höra att du hittar sätt att få det att fungera. Att arbeta hemifrån kan vara en välsignelse, men det kräver vissa justeringar. Absolut. Men jag är fast besluten att göra det bästa av det och hitta den där söta punkten av produktivitet och balans. Jag tvivlar inte på att du kommer dit, Anna. Fortsätt med det stora arbetet. Tack, John. Jag uppskattar uppmuntran. Det hjälper verkligen att ha ett stödjande bollplank. När som helst, Anna. Jag finns alltid här om du behöver prata igenom upp- och nedgångar med distansarbete. Lektion 22. Keeping IT chill. Hej Anna, jag kunde inte låta bli att märka att det har blivit lite stökigt här inne. Tycker du att vi ska försöka hålla nere volymen? Du har rätt, John. Vi bör nog vara uppmärksamma på ljudnivån, särskilt eftersom vi är i ett delat utrymme. Absolut. Jag vill se till att vi tar hänsyn till andra omkring oss. Jag håller med. Låt oss försöka hålla våra röster nere och undvika störande aktiviteter. Låter bra. Jag vill inte dämpa stämningen, men vi ska absolut försöka behålla en lugn och fridfull miljö. Definitivt. Vi kan fortfarande njuta av vårt samtal, men på ett mer medvetet och respektfullt sätt. Bra poäng. Allt handlar om att hitta den där balansen mellan att ha roligt och att ta hänsyn till vår omgivning. Exakt. Jag är säker på att de andra här skulle uppskatta att vi är uppmärksamma på ljudnivån. Absolut. Vi vill inte oavsiktligt störa någon eller skapa en obekväm situation. Definitivt inte. Låt oss hålla det lugnt och se till att alla kan njuta av utrymmet. Låter som en plan, Anna. Jag är glad att vi är på samma sida om detta.